Och då passar det väl bra i den änden då med att San Motör är storebror till Florence. Finns det några likheter? Ja, hon har bra styrka precis som han har det tycker jag. Men annars är de inte så lika varandra på något sätt. Är de inte. Men det driver ju väldigt bra för henne också, det tycker jag. Hon har talangen. Om inte annat så kan väl likheten vara att Florence också verkar veta var mållinjen ligger. Ja, talangen har de ju båda två. Och det tycker jag, liksom, han har ju det, vet vi ju. Men jag tycker att hon har det också. Men de är inte lika varandra på så sätt i löpstil och sådär. Det är de inte, men de har samma styrka. Vad säger du om loppet idag för er del? Ja, men det blev bra. Hon fattade jättebra efter en kort stund vad det gick ut på med bilstart. Och sen var det aldrig någon fara utan hon gick undan på ett bra sätt. Framtiden ser ljus ut? Ja, det tycker jag. Hon kom igång lite sent men hon är fin och ja, det ser bra ut. Får hon tävla på nu under hösten och vintern nu när hon tycks vara i så fin form? Ja, hon är ju en stark utveckling och hon kommer nog få starta ett par gånger till. Det tror jag, så länge som det är bra väder och bra banor så får hon starta på. För hon får lite mer rutin som kan komma ikapp årskamraterna. Och sen blir det lite vinterträning. Ja, det gör det nog säkert också. Stort sett. Tack.